veckans bollklubben. Vi tar rygg på Özcan Melke Michel i en av hans sista dagar på jobbet som syrianska tränare. Mm. Något mer? Det är två soldater. Jag har aldrig sett så unga spelare vara så disciplinerade. Vi snackar U17-succén här i Blåguls framtidsnamn. Och vad händer när man ställer fotbollsskorna på hyllan egentligen? Idag vill jag ligga liksom, så jag kan man få med bara att inte idag, jag har ont i huvudet så. Ja, då hälsar jag välkomna till bollklubben igen. Boll som är allsås fotboll och klubben den här gången bestående av Erik Niva och Henrik Rydström. Välkomna hit. Tack. Jag tänkte vi börjar i den änden att i måndag så säkrar ju Malmö FF guldet. Är du av den uppfattningen om att de förtjänar det här guldet eller hade du velat sett ett annat guldlag? Nej. Förutom Kalmar då kanske? Ja, förutom Kalmar då. Fast vi var väl kanske inte förtjänta av det överhuvudtaget. Men nej, jag tycker Malmö var välförtjänta. Jag tycker man liksom har hanterat nya situationer under året också. Man tappar spelare men man har haft en plan att få in andra. Och Rickard Norling har liksom kunnat förändra laget utifrån det då. Jag tycker inte att spelare för spelare så är det inte så imponerande. Tittar man på det innan en match så tänker man inte, åh jäklar, de har den och den, nu får vi stryka. Det är kört för de har Marcus Hallster. Ja, lite så. Eller Erik Friberg. Men sen går de ut och så blir det väldigt mycket av det där som man inte tyckte kanske var så mycket innan. Och Erik Friberg är jättebra liksom. Erik, är du av någon annan uppfattning? Nej, det är ju bara att stämma in och det är ju det som är just det fungerande lagets kännetecken. Att det blir någonting bättre än de 11 individuella spelarna. Och just den här förmågan att ha någon form av grundplan som ligger fast även om man måste justera och korrigera längs vägen. Det är ju imponerande och det är ju det som någonstans är huvudförklaringen till att Malmö FF blir svenska mästare i år. De har liksom haft sin struktur, de har haft sin ram och sen har de petat och förändrat innanför den men ändå låter grunden ligga kvar. Och där har ju Rickard Norling framförallt varit väldigt skicklig. Hur mycket tänker du tillbaka på guldåret 2008 i dessa tider? Jag har lärt mig av Nanne Bergstrand att man ska inte vara nostalgisk. Man ska liksom bara titta framåt hela tiden. Kajsén som han jobbar efter var ständig oupphörlig förbättring. Fast jag syndar väldigt mycket så att jag drömmer mig tillbaka och tänker på 08. Mm. Nu har det blivit dags att säga hej till en gammal bekant. Was jetzt? Paralleles Gelb! Das gab's noch nie! Absolutes Novum! Ja, det är ju såklart den galna tyska domaren Thomas Django Metzen som aldrig tvekar att dra det dubbla gula kortet. Och vi ska såklart inte vara sämre i vår granskning av fotbollsvärlden. Så jag ska be Erik och Henrik att ta och kolla på följande bilder. Det är ett österrikiskt lag som försöker sig på en Cruyff-straff. Men det går väldigt, väldigt dåligt. Och, ja, vad säger ni? Om man ska försöka sig på en sån här grej så ska man väl ha lite på fötterna, eller? Ja, det var ju Thierry Henry och Robert Pires som också skulle imitera den där gamla Cruyff-grejen för ett tiotal år sedan. Och också misslyckades. Och det är ju precis som du säger att ska man göra det där så får man ju jävlar i mig göra det rätt. Då får man göra det ordentligt och man får se till att bollen går i mål. Så hade jag bara fått tillgång till de gula korten så hade jag dragit och dubbla den här gången. Härligt. Henrik, vad säger du? Blir några kort? Ja, men inlevelsen från tian. Alltså, han gör ju det bra och han fintar. Men det är som Erik säger. Va? Det faller ju sen lite platt. Lite platt, ja. Ja, och grejen med sådana här grejer är ju just att de måste lyckas. Annars blir det väldigt, väldigt platt. Så hur många gula blir det? Får man dra? Jag har aldrig fått dra de gula, jag har bara åkt på dem hela tiden, så jag kan dra tre om det är så. Liksom. Vi kan ju ta och kolla på originalet, Cruyff här i Ajax 82. Minns ni det här? Absolut, jag var 3 år gammal. Jag minns inte. Jag vet inte vad som gäller regelmässigt där, vad är det? Ja, men det är ju så länge han slår den framåt och medspelaren startar bakom straffområdeslinjen så är det ju helt giltigt. Mm. Ja. Ja, men många kort blev det i varje fall, det gillar vi. Ja, men det ska det vara. Det är ju samma med den här Klapanenka-straffen. Det spelar ingen roll vad man försöker sig på och i vilket läge och hur man utför det. Det enda som betyder något är ifall det lyckas eller inte. Och
ja, står målvakten kvar och plockar bara ner bollen, då är det dubbla gula. Det går liksom inte att komma ifrån. Härligt. Nu riktar vi lite fokus på dig, Henrik, för du spelar din sista match med Kalmar FF på söndag. Berätta hur tankarna går inför den. Jag har försökt undvika att tänka för mycket på det, för att det är så mycket känslor i det, så att man vill någonstans också bibehålla fokus på att det är en match med poäng som ska utdelas, så att man ska liksom göra det bra. Men sen så smyger det sig på att det är väldigt definitivt. Sysslar du med andra grejer och slutar, så kan det ju finnas en möjlighet att du går tillbaka kanske i ett senare skede av livet. Men jag kommer ju inte spela fotboll i Kalmar FF mer, vilket jag har gjort så länge jag kan komma ihåg. Men det är du alltså helt säker på att du inte kommer göra? Ja, jag har sagt till killarna att när januari kommer och man är på konstgräset vid Guldfågeln, så kommer jag nog sitta i bilen där när jag varmköra den. Och ifall det behövs någon eller saknas någon på två målspelet, och då kommer jag in där, va? Men det blir nog inga tävlingsmatcher, det blir det inte. Skadekris, de saknar tre mittfältare, telefonen ringer torsdag kväll. Då kommer man. Men, så definitivt var det. Ja, precis. Mm. Men det är just Kalmar du har stängt dörren till, för du har ändå snackat lite om andra allsvenska lag, eller? Nej, jag kan inte se mig... Nej, jag kan inte se mig spela någon annanstans. Jag pratade med någon om Hammarby. Jag sa bara att de hade behövt mig. Så är det. Men det är många lag som hade behövt mig å andra sidan. Så vi får väl se om någon kommer till insikt här och hör av sig. Vad säger du om Hammarby ringer då? Skulle fundera. Nej, jo, jag skulle fundera. Det skulle jag göra. Jag sa en gång i tiden att jag skulle älska att spela inför sådana fans. Så att fick man två månaders kontrakt, så skulle man köra. Bra att bo i Stockholm också då, om du tänkte göra lite mer media kanske, eller? Ja, men precis. Jag behöver liksom komma in på den marknaden också, så vi slår två flugor en smäll. Mm. Men hur tänker du annars då att dagarna ska se ut nu närmsta tiden efter matchen på söndag? Alltså det är väl där det finns en rädsla, och jag är nog inte den första fotbollsspelare som känner det. Liksom, man har liksom hängt upp hela tillvaron på träning, på match, att liksom optimera förutsättningarna, vara pigg, känna sig kry. Någon i ens närhet är förkyld, då träffar man inte personen. Och så plötsligt har man inte det. Klart att det kan bli en tomhet, och det är man ju jävligt rädd för. Kan jag vara ärlig och säga. Sen försöker jag väl kanske ha andra sidor och odla dem. Men samtidigt så har fotbollen varit nummer ett i, liksom, egentligen i 30 år, tänkte jag säga. Men 25 i alla fall. Så gammal är jag inte riktigt. Och det kommer bli en omställning som jag inte vet hur jag klarar. Vad tror du är liksom den farligaste fällan att hamna i, Erik? Ja, men den farligaste fällan att hamna i, det är ju att bara ha fotbollen i sin identitet. Henrik refererar till att den är nummer ett och har varit det på ett självklart sätt under väldigt lång tid. Men det finns ändå, kanske inte nummer två, men i alla fall nummer tre, nummer fyra och nummer fem. Han har ju många strängar på sin luta, men det är ju väldigt många på... kanske framförallt den absolut högsta nivån som inte får plats med mer i sitt liv än fotbollen. Där det bara ryms prestationsfokus och träningar och matcher. Och när sen strålkastarljuset väldigt plötsligt och väldigt definitivt slås av en dag, så kan det vara väldigt mörkt där på andra sidan. Och jag tror egentligen att alla fotbollsspelare drabbas av det där i mer eller mindre hög utsträckning. Lite beroende just på hur brett man har levt tidigare, och lite beroende på vad som finns på andra sidan och hur starkt det där strålkastarljuset har varit. Men i stort sett så tror jag att alla lider lite grann när karriären väl tar slut. Har du något exempel på någon som har inte riktigt klarat av det där när lampan har slocknat? Oj, det finns ju precis hur många som helst. Nej, det finns ju jättemånga, och det går ju att liksom sitta och raljera och göra sig lustig över att Lars Elstrup, den gamla danska Europamästaren, gick vilse i religionen och döpte om sig själv till Darango och hade någon konstinstallation som gick ut på att han skulle sitta och skita på Trafalgar Square eller vad det nu var. Men allt det bottnar ju i någon form av väldigt olustig mental ohälsa, och den mentala ohälsan har ju fått flera gamla fotbollsspelare att ta sina egna liv och hamna i, och fått väldigt många vid sidan av dem att hamna i djupa missbruksproblem och allt där till. Så
det är nog inget man ska sitta just och klacksparka sig runt, utan det är nog någonting som fotbollssporten rent generellt måste vara väldigt mycket bättre på att klara av framöver. För även om jag upplever Henrik som ovanligt väl rustad, så inbillar jag mig att det är mer din egen förtjänst. Det är mer du själv som har tagit initiativ till att bredda ditt liv, snarare än att det är Kalmar FF som uppmuntrar dig till det. Och det skulle jag ju önska att elitklubbar både i Sverige men kanske framförallt ute i Europa just tänker lite mer på. Hur kommer Kalmar att ta hand om dig nu? Säg det. Jag vet inte. min om vi ska kalla det kärleksrelation till Kalmar FF, har väl varit många gånger ett ensidigt. Det är jag som har legat på liksom hela tiden. Men snälla, vi kan väl träffas idag. Idag vill jag ligga liksom så. Kalmar FF har med varit, inte idag, jag har ont i huvudet så. Men jag har hängt i länge. Vi får se vad det tar vägen nu här då. Det de har sagt är att det är klart vi gillar dig liksom så. Det är klart att du ska vara kvar på något sätt. Men vilken form har vi inte definierat. Det blir en luddig ambassadör. Det är det man alltid blir på andra sidan ifall det inte riktigt finns någon konkret idé om vart det ska ta vägen. Ja, och sen har det varit lite så att kunna ta mig för givet, för att jag har liksom varit där. Jag har liksom hängt kvar hela tiden, så de behöver kanske inte anstränga sig. Så därför kan det vara bra om Hammarby kan ha av sig så att jag kan ha något. Men jag går dit annars. Vill du träna ungdomslag eller vill du sitta på någon marknadssida? Nej, men för mig är det lite så här att det jag har känt allt mer och känt har varit lite skönt i det här beslutet är ju att jag har börjat längta lite efter att kanske ha ett eget lag. Och jag har börjat titta mer åt vad tränare gör i matchen än vad spelare gör. Och då har man ju börjat inse att tänk att ha sitt eget lag, prägla det och kanske också kunna prägla det med andra värderingar. Göra dem till lite bredare personer och kanske då 17-åringar, alltså ha den åldern och lära sig yrket. För jag tror att man måste göra det. Jag tror inte man ska gå in som assisterande i ett allsvensk klubb eller få ett allsvenskt lag direkt eller ett superettanlag, utan lära sig det helt enkelt. Vad är man för typ av tränare? Vad står jag för? Vad vill jag? Hur coachar jag? Har du gått några steg? 1-2 utbildningar? Nej. Eller? Du får börja där i så fall. Men jag får ju bara från grunden, men jag tror att det är sättet att göra det. Sen då att man kanske har varit en tydlig profil som för mig då i Kalmar FF, och man får liksom bita ihop och inse att nu är det ner på golvet och liksom skura från början. Och sen kan man ta sig uppåt alltså. Men det är nog det som är jobbigt också för många som då har varit lite vana vid strålkastarljuset. Och så kanske man måste börja om med någonting. Va? Det är inte enkelt att hantera. Ja, det skiljer sig jättemycket från olika fotbollskulturer också. I Holland så förväntas det att Dennis Bergkamp går ner och kör med Ajax 12-åringar. Men i England är det ju knappt en gammal elitspelare längre som pallar med och går de där kurserna och tränar det där ungdomslaget eller det där division 4-laget. Utan då är det mycket enklare att vara Jamie Carragher och sätta sig i tv-soffan direkt. Vilket han säkert också funderar på att göra. Och det handlar någonstans tror jag väldigt mycket just om hur bekväm man är med att gå från den högsta piedestalen och ställa sig längst ner på det smutsigaste fabrikgolvet. Och det är inte heller något jag ska sitta och moralisera över. Det fattar jag att det inte är en lätt omställning att bara ta sig igenom. Men du, hur kommer Kalmar klara sig nu utan de här stora profilerna Nanne och Henrik? Ja, det är väldigt oklart. För det är ju de två personerna som verkligen har byggt upp det moderna Kalmar FF så som vi känner det. Så det klarar inte jag av att svara på. Gör du det? Det är klart att det kommer bli annorlunda. Det är många saker i föreningen som liksom är inne i ett skede där man går från någonting till något annat. Men att Erik inte kan svara på det är väl svar nog kanske. Så. Sen är det så här, varje generation måste skapa sitt. Och nu får den här då generationen skapa sitt. Jag hoppas att jag har fört över någonting hos dem. Men det är andra tider. Vi har ju slutit oss i Kalmar FF. Innan hade vi alltid öppet omklädning så journalisterna kunde komma in. Nu vill inte spelarna ha det längre. Jag var den enda som sa att det är bra. In med journalisten liksom. Men man vill inte det längre. Då får man respektera det. Och så får de försöka skapa något utifrån det. Men vart upplever du att klubben vill? Liksom vilken typ av förändring eftersträvas från klubbledningshåll? Ja, men jag är väl lite paranoid, men jag har väl känt jag har känt att det har blivit svårare och svårare att vara kontroversiell eller att vara Henrik Rydström i Kalmar FF de senaste 2 åren kanske. För att det har blivit mer affärsverksamhet av det. Nya arena, viktiga med näringslivet.
är politisk, jag håller första maj-tal. Det tycker inte vissa i näringslivet om. Klart att det blir problem då, och det märker de andra spelarna, och så sluter man sig. Så att det är väl den tendensen jag har sett lite med Kalmar FF. För att, vi har gått lite mer åt Stockholmsklubbarnas håll. Det som vi stod skrattar åt för 5-6 år sedan. Liksom. Mixad zon, vad är det för skit? Liksom? Nu har vi det. Men bottnar alltid just någon vilja att ekonomisera verksamheten ytterligare. Att man tror att det är den vägen man går för att öka omsättning och på så sätt skapa förutsättningar. Ja, men så är det. Det blir ett beslut som man kanske då tycker är logiskt, men det blir ett felbeslut om du frågar mig. För att det blir till slut att Kalmar FF eller föreningen står inte för någonting. Man är bara en mindre Stockholmsklubb som inte ligger i Stockholm på något sätt. Ja. Samtidigt som jag fattar att vi måste dra in pengar och vi måste ha näringslivet med oss och hela den biten. Men man kan göra det på olika sätt. En som också slutat på jobbet är ju Syrianskas Özkan Melke Michel. Han gör några av sina sista träningsdagar och vi tog rygg på honom under just en dag på jobbet. Tack så mycket. Hej. Här står ni i morgonröker. Ja, det är Gajat som röker, inte jag. Inte du, nej. Kom in. Tack. En vanlig dag på jobbet är att jag brukar komma väldigt tidigt hit. Och beroende på vilka teman vi har under veckan, vilka vi möter, så är det mycket att planera träningen. Så här planerar träningarna vad vi ska göra under veckan, och sen är det förberedelse för nästa match. Först klart, om vi har en match på söndag exempelvis, så jobbar jag med videon så fort som möjligt. Gör klart den matchen, har en genomgång träningen efter. Då är den matchen borta och gör världen, och sen är det egentligen en förberedelse för nästa match. Så att vardagen är ganska lik, kan man säga, som fotbollstränare. Men nu då när du ska lämna här, ser dagarna ut på något annat sätt, eller är det samma upplägg hela vägen ut? Nej, det har varit ett konstigt år i år faktiskt. Vi har varit avsågade ganska tidigt det här året. Nu sista tiden har väl mer varit att motivera och göra roliga träningar för att hålla upp motivationen hos grabbarna. Och sen slutföra de här matcherna på ett värdigt sätt. Så att det är väl lite grann det, och sen väntar vi på att säsongen ska ta slut nu. Egentligen skulle vi vilja att den är slut redan nu, men vi har försatt oss i den situationen. Det finns anledningar till det. Det är tråkigt att det tog slut snabbt. Hur är atmosfären här då? Den är helt okej faktiskt. Den är bra, det skrattas, och atmosfären är ingen problem alls, utan det är väl resultaten som har varit tråkigare. Och med resultaten som blir tråkiga, ja, då blir det ju... Det hänger ihop allting. Det blir lite tråkigare ibland att komma till träningarna. Och då gäller det hela tiden att själv vara positiv och glad och sprida ut den här energin som de måste få. En positiv energi. Det är jätteviktigt att göra roliga träningar med mycket boll och så vidare. Det här är omklädningsrummet som vi har. Men du, hur tänker du rent personligen nu då på framtiden? Inte så mycket mer än att jag har bestämt mig. Sen får framtiden utvisa vad det blir. Klart att jag vill jobba inom fotbollen. Och jag menar, det har varit 9 år nu som jag har varit ansvarig för Syrianska. Sen 2005 på sommaren kom jag in, och det har varit väldigt framgångsrika år. Och vi låg i tvåan och sen kom vi upp i Allsvenskan och varit där. Det här är tredje året. Och 8 fantastiska år, och sen 9:e året kanske inte är så fantastiskt. Men sånt är livet. Det finns uppgångar och det finns nedgångar. Och det gäller att vara stark och klara av både framgång och motgång på ett bra sätt. Och det här är ett år av motgång, och då gäller det att vara stark av det här. Jag tror att vi kan bli alla starka, klubben och jag personligen och alla andra, utav sådana här motgångar också. Nail har tvättat, det är vår materialare. Durmaz? De är omtyckta. Durmaz, ja. Är du släkt med Jimmy? Jimmy Durmaz, ja. Är du? Ja. Jaha. På vilket sätt då?
Hans pappa och jag är farbröder. Aha. Nej, inte farbröder, ni är kusiner. Ja. Så du är Jimmys farbror? Ja, så kan man säga. Ja, det kallas. Ja. Han och Jimmys far, de är första kusiner. Ja. Deras pappor är ja, då blir det syssling, va? Syssling, eller, nej, ja. Nej, inte syssling. Det är hans barn. Ditt barn och Jimmy är sysslingar. Ja. Hans far och Jimmys farfar, de är ju bröder. Mm-hmm. Ja. Ja, och då blir ju Nail och Jimmys far kusiner, första kusiner. Ja. Och Jimmy är ju son till Nails första kusin. Hänger du med dig? Ja. Efter fan om du gör det. Men så är det. Det är väldigt nära släktskap. Ja. Är det. Faktiskt. Mm. Något mer du Nej, det är glasklart. Ja. Det här är vårt arbetsrum och vi brukar vara tränarna och ledarna. Då. Ta en liten, det är vårt egna. En liten whisky efter matchen. Den här fick jag i present. Den ska upp hit. Bit. Jag har fått två whiskyflaskor i present. De tar vi efter säsongen. Okej. Okay. Ja. Men du har ju lite temperament, eller? Tycker du? Nej? Jag tycker faktiskt att jag är jäkligt lugn. Mm. Temperament? Ja, det har jag väl också, absolut. Men det är inte alltid. Jag är väldigt lugn. Faktiskt av mig. Men när det är match, då förbyts man till någonting annat. Liksom, då är man så involverad så att man lever med in i matchen på ett helt annat sätt. Så om det är det som är temperament, okej, okay, då har jag väl det. De röker hela ligan här. Gör de? Nej, här får de inte röka. Någon som tjuvrök. Jag glömde lova så är det, kompis. Man kan inte stå här och röka om man inte... Nebil, det kanske blir lite rubriker på dig nu. Ja? Tack, jag blev alldeles blöt. Det gör ingenting. Han tål det där. Han har gjort bus mot oss också. Okej, okay, boys, kom igen! Yes, kom igen! Rött! Kom till avslut! Var med nu! Kom igen, gul anfall! Nahir, gul anfall är Nahir! Gul! Lyssna här, kör! Kom igen, koppla på huvudena nu! Kom till avslut där, Alex! Okej, okay, lyssna gubbar! Dinko! Alex! Ni måste vara påkopplade, även om bollen inte är er zon, så måste ni vara påkopplade. Vad händer där? Vem tar ut bollen och så vidare? Så fort det är så ska ni agera försvarsspel om ni är försvarande lag. Bra, Sula! Ett! Bra, Isa! Bra försvar! Dagen, nej, det är inte så mycket nu. Duscha, prata lite grann dagens träning och sen hämta sonen ifrån skolan och sen är det klart. Ja. Men tack för att vi fick tack hänga med dig mycket. Idag. Det var trevligt att ha dig här. Lycka till på fortsättningen idag. Hej då. Ja, en dag på jobbet med Özkan Melke Michel alltså. Han har ju kopplats ihop med Bayern. Kanske blir ni två i Bayern i framtiden då? Ja. Låter som en utmärkt kombination. Fick smak för det här nu när man såg det. Fantastiskt reportage. Vi följer ju en massa olika folk i fotbollsvärlden här. Vad är ditt drömjobb i fotbollsvärlden om du fick välja helt fritt? Ja, men,
Ja, jag skulle gärna ha någon vara medieansvarig någonstans. Bara styra upp och liksom, lägga upp taktiken där. Mm. Det har ju fått, eller det har varit väldigt mycket framgångar nu kring U17-laget i VM. Jag tänkte vi kunde snacka lite om vad vi har att se fram emot det svenska landslaget. Hur mår svensk fotboll på ungdomssidan? Det är en ganska stor och en ganska omfattande fråga som jag inte kan besvara enbart genom att hänvisa till ett svenskt U17-landslag som går bra under ett par turneringar. Det finns ju båda sidor av det här allt mer devalverade myntet som vi måste säga att svensk klubblagsfotboll trots allt utgör. Problemet är ju att avståndet mellan allsvenskan och den europeiska eliten bara växer och växer. Och på så sätt blir det allt svårare att argumentera för att det faktiskt är en lika hållbar väg att stanna i Kalmar FF som extremt talangfull 16-åring jämfört med att skriva ett ungdomskontrakt med Chelsea eller Aston Villa eller AZ Alkmaar. Men med det sagt så leder ju också talangdräneringen fram till en situation där man faktiskt får spela seniorfotboll som talangfull 17-åring i Kalmar FF. Och får man det, och ifall de möjligheterna fortsätter öka, så är det kanske paradoxalt nog så att svensk fotboll på sikt gynnas av att klubbarna urholkas, för det är så viktiga år. Och kan man få fram en situation där Melker Hallberg eller ytterligare en handfull 17-åringar får spela och får utmärka sig i allsvenskan, då tror jag att man har uppnått något som även ett seniorlandslag kan må bra av. Men det är jättesvårt det där. Det är oerhört svårt för just en exportnation som Sverige numera är i fotbollsvärlden och säga exakt hur olika mekanismer slår. För ena dagen verkar Skottland få fram en jättebra ungdomskull just för att de får många chanser och sen bara försvinner den. Och detsamma gäller Serbien eller vad som helst. Så jag kan inte ge något konkret svar som är entydigt i en riktning, men jag kan föra det där någorlunda luddiga resonemanget. Men ni har några från Kalmar FF med här nu i det här VM:et. Vad kan du säga om dem? Alltså, Sebastian och Johan är ju i försvarslinjen och det är två soldater. Jag har aldrig sett så unga spelare vara så disciplinerade. Gå in i varenda duell som håller på, tillbaka i position. När motståndarna blir förbannade och börjar tjafsa. Där jag då hade tagit den här verbala tjafset, de bara tittar förbi och så är de inne i nästa situation. Fantastiskt professionella, så jag tror Kalmar FF och de som har scoutat dem är våta av hänförelse för att ha fått dem till oss. Är det en generationsfråga det med den här disciplin? Ser du det hos andra eller bara dem? Ja, men alltså, för mig är det lite ovanligt om vi ska då generalisera och titta på unga och gamla och liknande. Va? Det har väl varit lite så här att den yngre generationen är väldigt individualistisk och man är bra i situationen, men man förstår inte heller helheten riktigt. Men om jag gör det här så leder det till det, utan man gör det här och det är jättekul och härligt och sen så spelar det ingen roll vad som händer där då. Va? Så att vara disciplinerad och förstå sin lilla del i det större, det är rätt ovanligt måste jag säga. Och kunna underordna sig det också. Det är det som har imponerat kanske mest på det jag sett av Roland Larssons landslag, just att det känns som ett litet brott mot den här utvecklingen som vi har haft i åtminstone 10 år, där det har blivit mer individualiserat generellt i svensk fotboll och då vi har varit väldigt inriktade på att nu ska vi minsann åka ner till Holland eller Portugal och möta oss i bollkonster, mäta oss i bollkonster mot de motståndarna. Det här känns ju som någon form av uppdaterad återgång till ett lite mer traditionellt svenskt sätt att konkurrera. Det är väldigt väldisciplinerat, det är väldigt välorganiserat, det är ganska rakt i anfallsspelet och det är ju bevisligen väldigt framgångsrikt så här långt i alla fall. Några specifika spelare imponerats av? Ja, det är ju mest laginsatsen, men det är klart att det finns plats även för individualister där inom. Jag har inte sett så det extremt mycket av de här spelarna och den enda jag sett i seniorfotboll är ju egentligen Carlos Strandberg som knappt fått spela, men jag tycker väl att han Elias Andersson, HF-killen på inne mitt fält, ser väldigt begåvad ut. Vem kan gå längst då, tror du? Ja, det får ju bli samma svar där. Men det är också så att det här är fortfarande spelare som är på den sidan av utvecklingsgränsen. Att det nog ändå är frågan om några enstaka av de här killarna som verkligen når hela vägen fram. Snarare än att det är några enstaka som inte gör det. Men det är ju en gräns som går
vid 16, 17, 18, 19 någonstans. Och i Sverige har den väl tenderat att ligga några år längre fram än i övriga Europa. Men ja, på ungdomssidan av den, där jag fortfarande uppfattar det som att det här laget befinner sig, där är det inte så att vi kan räkna med att 8 av de där killarna spelar A-landslagsfotboll, utan får vi fram 2 eller 3, så är det väldigt bra. Nu blir det dags för ett gäng som är långt under 17, för nu är det vår tittartävling. Förra veckan så vann Daniel Svensson från Malmö. Han var först att pricka in Glenn Strömberg, Robbie Fowler och Zlatan Ibrahimovic. Vi skickar en t-shirt till honom. Nu blir det dags igen. Spetsa öronen, för här kommer ledtrådarna. Vilka 3 fotbollsprofiler är vi söker? Han har gjort lite många mål. Jag har bara så mycket. Och visar luckorna där uppe. Där det är fritt. Han har vunnit Premier League 5 gånger. Han har vunnit skytteligan. Förut hade han inte så mycket hår. Han är väldigt skicklig med bollen. Han är bra på att dribbla. Han var en väldigt bra fotbollsspelare. Nu pratar han mest. Han gillar USA. Det var kompis med Fidel. Han har svart hår. Och du som flöter. De är lite tjocka. Så här lagom smala. Han är inte tänderna. Han är alltid glad. Ja, vad säger ni? Har ni några aningar om vilka det kan vara? Ja, vissa vaga, men de är luriga de där räckarna. Så. Ja, det var svårt. Mm. Vet ni där hemma vilka 3 fotbollsprofiler vi söker, så mejla till bollklubben@aftonbladet.se så har du chansen att vinna en Bollklubben t-shirt. I veckan så nominerades kandidaterna till FIFAs Ballon d'Or, och vi ser här de 23 nominerade. Vad tänker ni när ni ser dem här? Är det någon ni saknar? Ja, alltså jag kan väl tycka att en kille som Marco Reus i Borussia Dortmund absolut har varit en av världens 23 bästa fotbollsspelare 2013. Men det är inget som får mig att liksom ta en hög gaffel och bege mig ut på de schweiziska gatorna. Det är ju så att de 5-6 allra bästa, vilket är ju det handlar om, de finns ju med där. Vill du ta en hög gaffel, Henrik? Nej, men alltså det är ju inget nytt. Det är ju offensiva spelare som alltid nämns. Vi spelare får ju rösta på vilka vi tycker är de 11 bästa eftersom vi är i det här spelarfacket då ju. Och det är ju alltid så att man tänker på, det är de offensiva spelarna, de som omnämns mest. Det är inte alltid de som kanske är bäst så. Det finns ju andra anledningar till att man omnämns. Men det är bra spelare. Men du följer strömmen där och tänker också så, eller när du lägger in det? Jag sitter där och så tänker att jag måste komma på de här då som borde nämnas och som inte får den uppmärksamheten som de borde få, så att man drar den där högaffeln. Men sen man är väldigt fast i medias rapportering, och så blir det ändå att det blir de namnen som man hör mest om. Kan det vara dags för Zlatan i år? Han har haft en hel del bra mål här på senaste och gjort det bra nästan ett helt år. Ja, nej, det kan det väl vara, men jag tror inte att det kommer att bli det. Det är ju visserligen så att han lämpar sig extremt väl för precis den typen av bedömning som Henrik är inne på. Liksom man ser ju hans mål och de sprids över YouTube och han skapar sig sina egna rubriker. Och han är på så sätt medialt exponerad på precis det sätt som krävs. Men jag tror väl alltjämt att det blir väldigt svårt för honom att rubba både Leo Messi och Cristiano Ronaldo. Och dessutom har det propagerats för Frank Ribéry under en ganska lång tid nu, så jag tror väl att det är där runt 3-4 platsen som han förmodligen kommer att återfinnas. Så den lite kittlande frågan, det är ju ifall han ska bli en av de här 3 som får åka till Zürich och ställa sig på podiet och faktiskt invänta det definitiva beskedet, eller om det blir Messi, Ronaldo och Ribéry. Vem hade du unnat priset om du fick välja helt fritt? Ja, men jag kan som sagt inte fria mig från de här, men jag tycker Ribéry alltså. Berätta vad du gillar med honom.
Men jag tycker, men det går väl igen i hela Bayern München, men jobbar hårt i defensiven också. Man har en bild att han bara gör det här offensiva, men vi har inte minst fått se någon annan plocka ut sekvenser. Titta här hur hårt han jobbar defensivt, och sen har jag ju sett han spelar mycket. Han lägger ner ett stort jobb där. Sen är han ju arrogant och dryg. Va? Men det... Vem inte det? Nej, det hör väl inte hit. Va? Så, det är vi ju alla. Ja, okay. Alla vi stora spelare blir ju gärna arroganta. Ja, men på samma sätt kan man ju säga att jag hade gärna lyft upp Filip Lahm extra högt. Jag hade gärna... Jag tror faktiskt att jag gjorde en sån där nominering på de fem som jag tyckte skulle vara med häromdagen. Och där såg jag till att verkligen göra en poäng av att få in Filip Lahm. För han är ju dels mer defensiv i sitt grundtänk, även om han nu forsar fram på högerbacken och även om nu Pep låter honom spela in i mittfältare. Men han är också en väldigt tydlig symbol för det här multikompetenta Bayern München som kan spela i alla riktningar och som klarar av alla fotbollssportens aspekter och dimensioner. Så han förtjänar... Han ser så späd ut bara. Man vill ha det där. Och det tycker du är negativt? Ja, lite så. Bayern München ska man se ut som Oliver Kahn. Alla ska se ut som Oliver Kahn. Då har man liksom lyckats. Ribéry, ja, han har sin, ja, han har sina ärr. Ja, han ser lite så här rufflig ut. Så du vill väva in utseende i Ballon d'Or också? Ja, jag tycker den aspekten skulle vara faktiskt. Till nästa år då, kanske. Det här årets pris det delas ut den 13 januari. Och FIFA för oss in på veckans pannband. Om ni glömt varför vi delat ut priset så låt mig upprepa statuterna som min företrädare Robert Laul så fint plitat ner. Det är alltså en utmärkelse som går till en person som behöver tänka om och tänka rätt. Därför skänker vi honom eller henne bollklubbens eget pannband som en vänligt menad påminnelse. Pannbandet ska icke förväxlas med en dumstrut, men jämförelsen kanske är ofrånkomlig. Och som så många gånger förr, Sepp Blatter är det som får pannbandet den här veckan. Du har ju sagt, Erik, att han borde få ett stående pannband här. Ja, det finns det definitivt giltiga argument för att tycka. Den här veckan får han det för sin felsägning av olika spelares namn och sin hållning gentemot Cristiano Ronaldo, eller? Precis, vi ska faktiskt ta och titta på hur det såg ut när han fumlade till det lite. Så, Leonard Messi and Ronaldo, and now you have to take Ibrahimovic as well. They are both exceptional players. But they are totally different because Lionel Messi is a good boy that every father, every mother would like to have it at home. And really, and the other one, this is something else. The other one is he's like a commander on the field of play. That's it. Ja, inte nog med att han kallar Messi för Leonard, så säger han också Ibrahimovic eller någonting sånt till Zlatan. Han gör någon konstig imitation av Ronaldo också. Ja, det gillar jag, som sagt. Han framstår ju som en estradör av rang. Det är det han vill ha mer av. Ja, okay. Alltså, som sagt, det stående pannbandet kan jag ge honom, men att han råkar säga fel på namnen, det kan jag väl släppa. Sen har vi följt debatten som Cristiano Ronaldo och Real Madrid har drivit på i efterspelet av det här, där de ju upplever att de har blivit ofantligt förorättade och förfördelade. Och där kan jag väl någonstans känna att reaktionen inte riktigt är proportionell. Det här fick alltså Cristiano Ronaldo till en förolämpning gentemot hela hans nation. Och där är jag väl inte så övertygad om att jag stämmer in. Jag kan ju för sig, och jag inte bara kan, jag tycker att Cristiano Ronaldo borde gå före Leo Messi i årets guldboll, men jag kan inte se det där som en förolämpning mot vare sig det portugisiska folket eller deras grundvalar. Men du, jag har ju två pannband här. Jag tänkte i och för sig att Henrik skulle få ett, men vi kanske ska skicka det till Ronaldo då istället. Ja, så vi ska ju snart ner till Portugal och träffa honom, så då kan du väl ta med ett i handbagaget. Du kan ta med ett, ja. Jag? Vi kan ju kolla på hans eget svar här i matchen mot Sevilla när han firade ett av målen med att ge igen som den general då, som Sepp Blatter kallar honom.
helt enkelt ett pannband både till Ronaldo och ett till Sepp Blatter. Som sagt, det gillar jag också. Jag gillar ju den målgesten, jag gillar ju den anspelningen. Så det är nästan så att det friskriver honom från pannbandet. Men vi får väl göra vad vi kan efter det där, inför det där playoffet. Jag menade alltså inte att du skulle få ett pannband som en dumstrut, utan mer som en vänligt menad gest. Jag gillar pannband, jag hade det en gång i tiden. Ja, du kan ta det där. Ja, det var det vi hade att bjuda på. Tack så jättemycket Erik och Henrik för att ni var med. Bollklubben är tillbaka igen nästa vecka och då får ni följa med till Paris en dag på jobbet med Johanna Frändén och Zlatan. Missa inte det. På återseende.